Välkommen igen, Nico Grämme här för länge bråk. Jag gick igenom lite, som sagt. Förlänger betyder vi multiplicerar, kom ihåg det. Förlänga, multiplicera. Vi kommer att gå igenom också förkortat, då är det dividera vi pratar om. Okej, så om vi har en fjärdedel, och då har vi vill ha 12 som nämnaren. Så vi måste multiplicera 4 med 3. Men vi kan inte bara göra det med nämnaren. Vi måste göra också med täljaren. Multiplicera det också med 3 för 3. 12 delar. Ska vi se om vi kan hitta några exempel. Ursäkta redan där. Till exempel, vi har en halv. En halv där. Och vi vill ha den till 8. Vad ska vi göra då? Då multiplicerar vi 2 med 4. Men vi kan inte göra bara med nämnaren. Vi måste göra det också med täljaren. Blir det 4. Tar några till. Till exempel 2 tredjedelar. Och jag vill ha den till 12. Då förlänger jag 3 med 4. Blir det 12. Och då vill jag också göra i täljaren. Så har jag 8 tolftedelar. Mer exempel, 2 femtedelar och jag vill göra den till 15. Så vad gör jag? Multiplicerar jag nämnaren med 5. Och då multiplicerar jag, förlåt, inte 5, det är 3. Om det är 25, det är det 5. 3. Så multiplicerar jag även täljaren med 3. Så är det 6. Det går bra också om till exempel den här nu då. Vi tittar först på 12 och 20. Nej, 12. Jag ska ta bort den. Två femtedelar. Och säger jag att jag vill ha täljaren som är 10. Så vad gör det jag? Jag multiplicerar täljaren med 5. Så blir det 10. Och som sagt, jag måste göra också det med nämnaren. Så är det 25. Och det viktigt att ni ska göra här är att vad ni gör med täljaren, vi måste göra också med nämnaren. Det är jätteviktigt för det. När ska man använda den? Det ska man göra så här. Till exempel, jag vill jämföra vad är skillnaden mellan 3 femtedelar, vilken av dem som är, och 2 tredjedelar. Därför båda är mer än halv. Kanske den här är lite lättare att visa. Men om jag förlänger 3 femtedelar, så att jag förlänger med 3. Med 3 där också så har jag 9 femtondelar. Samma sak med 2 tredjedelar. Om jag förlänger den med 5. 5. Därför jag måste ha likadan. Så har jag 15 där och 10. Så det betyder 2 tredjedelar är större än 3 femtedelar. Det tror man inte. Så det här är mindre än. Så när ni ska jämföra två olika bråk med olika täljaren och olika nämnaren, så det är bra om ni kan förlänga den. Varför valde jag 3 som ni ser här? Varför valde jag 3? Därför jag har redan 3 där. Varför valde jag 5 där? Därför jag har redan 5 här. Så man kan multiplicera dem, bägge två.
så att det blir enklare att jämföra. Jag hoppas att ni har lärt lite grann. Nästa gång är det annan, det motsatt, på något sätt det motsatsen. Det handlar om förkorta bråket. Ja, vi ses då.